Jag överlever, det får man vara nöjd då. Man får rätta mun efter massäcken som det heter. Man har jobbat ett helt arbetsliv och det känns som ett hån faktiskt med den pensionsnivå man har idag. Ja, trots att pensionerna stiger så har många äldre svårt att klara sig på sina inkomster. Och skillnaderna mellan fattiga och rika pensionärer blir allt större, framförallt i storstäderna. En rik pensionär har liksom fyra gånger så hög pension som en fattig pensionär. Det har ökat över tid och det kommer förmodligen att fortsätta öka. Och det här beror naturligtvis framförallt på att pensionärer med höga pensioner har en väldigt hög tjänstepension som deras arbetsgivare har betalt in mot dem under deras yrkesliv. På Veteranpoolen i Stockholm som förmedlar arbeten till pensionärer har man sett en ökning av ansökningarna från äldre. Det handlar dels om en vilja att fortsätta jobba efter pensionen men också om att många behöver extra pengar. En del som arbetar här de frågar om förskott och de ringer och vill ha jobb. Och det, ja, man får uppfattningen att man behöver mer pengar. Det är också stor skillnad mellan olika delar av landet. Högst är genomsnittspensionen i Stockholm och lägst är den i Jämtland. Känner du att du behöver jobba extra för att dryga ut pensionen? Nej, jag är för slö för att göra det. Jag försöker leva på det som finns.